Hallå igen där. Dags för ytterligare en analys. Och den här gången tar jag upp en liten favorit, Sinch, som vi hoppar in i grafen direkt och ser på dess utveckling. Alltid intressant att följa den här aktien. Startar vi här uppe toppen 204,80. 6 september, alltså i höstas, så är det all time high. Och här kom säljsignalen 27 oktober. Och som ni vet som har varit med ett tag i de här analyserna, att 30 dagar efter en högsta notering och en lägre topp då innebär en negativ signal. Resultatet vet vi ju inte, att kursen ska mer eller mindre halveras eller mer än halveras. Men däremot vet vi en sak säkert. Här är uppgången färdig och en paus tar. Så går vi tillbaka hit på 17 februari 2021, så får vi en lägre topp, och så i det fallet så blev det en hyfsat stor nedgång på närmare 30% kommer vi vända det till, och där kommer lågpunkten, och så får vi en högre botten här under juli då i förra sommaren, och då är aktien igång igen, och det är samma budskap här, 30 dagar 11 maj, 11 juni högre bottens efter 11 juni innebär en positiv trend, och här har vi högre botten också. Där uppe finns det ju ingenting som säger att det stoppade, utan vi får vänta till den lägre toppen, och då är det kört. Och i det här fallet så innebär bara kört fortsatt lägre toppar på löpande band, kommer de in här allihopa, och det innebär att även där, trots att vi har varit positiva till aktien i början på 2022 här, i den vändningen som skedde här i februari, så ser vi ju här ett A, B och ett C. Och i det första fasen blir så pass stark och vi får rekylen, här är det ju positivt. Det har inte gått 30 dagar, men det är positivt ändå. Indikerar på att den ska upp och känna på den här horisontella linjen som tas via lågpunkterna här i januari. Och det var i princip det gjorde, fattat en 50-öring här uppe då. Men det intressanta är ju när vi får det många vill se då, en etta, en tvåa, en trea. Men tror man, tycker man, tolkar man att det där är trea, ja, då får aktien inte falla under den där toppen. Och det är ju självklarheter för er som då jobbar med Elias vågteori, men jag tycker det är viktigt att påpeka det. Och när den då faller tillbaka här, ja, då är det kört, är ett kraftigt ord kanske, men det viktigaste är att det kommer inte mera på uppsidan på ett tag. Och nu då så har vi fått 14 april, skärtorsdag, 57 och 55 som lägst, och trenden är ju då fortsatt fallande. Och det jag gillar här då, det är att gå tillbaka till 17 februari och så är det 13 månader. Det är ju det jag har som ett verktyg, om man vill trycker på det viset, så blir det 17 mars, och det är vi här någonstans. Och ja, det är till och med 17 mars där, och där har vi en viktig reaktionspunkt efter 13 månader. Det betyder ju inte att vi ska sälja bara för att det är 13 månader, men det betyder att nu är vi på hugget, eller snarare alerta. Och när då horisontella linjen testas här, så och inte aktiemarknaden orkar inte bryta det, ja, då får vi då vänta ut ytterligare en rekyl. Går vi sen på 15 april förra året, ja, vi har ju då en lågpunkt här nu, så det är en reaktionspunkt. Men den viktigaste reaktionspunkten ligger 13 månader efter det här datum, så vi får vänta en bit in i maj månad för att få hjälp av det. Och det här är inte något slaviskt gällande, utan det är bara hjälpmedel det handlar om hela tiden. Men det viktigaste just nu, aktien är under 24 februari, lågpunkten, och det är ju då negativt i det här läget. Så vi får söka en lågpunkt här framöver. Och tittar vi på stokastik på dagsbasis i det här, så är det här positivt. Kortsiktigt vill jag då tillägga, och kortsiktigt i det här fallet kan då innebära allt från 3-4 dagar till en vecka eller två. Och går vi tillbaka till den här formationen, så ser man det negativt, så skulle det vara etta, tvåa, trea, och så får vi en liten fyra här borta och så en avslutande femma.
Det är inte givet att det blir det, men det är ett alternativ. Det jag gillar också det är att hoppa över på veckostokastik, och det gör det ju hela mycket trevligare. Det var ju den här stokastikformationen vi använde oss av då i slutet av februari, om jag minns rätt, där jag då var positiv till aktien och den uppgång som sen kom då på, vad blir det då, 25 kronor, ja det är ju 40% någonting, så det var ju på den korta tiden så var det en fantastisk utveckling i sig. Men nu när den har då brutit tillbaka här i början på april så är detta negativt, och vill man då se det som en möjlighet så är det då positivt, för här borta när vi får då bra värde liknande det här någonting i maj eller vad det är, kanske dröjer ända till juni. Who knows? Men det fina är ju att vi har någonting positivt att vänta. Och det jag också gillar då, även om bilden blir rörig där i överdelen, så är det här stokastik månadsbasis som är viktigare. Och det här är ju någonting som är mycket kul att vänta på, ha tålamod. Då får vi något liknande som här då 2018. Ja, då har vi då en positiv trend. Det betyder ju inte att aktien ska upp till 200 eller något liknande, utan det betyder att den går in i en positiv trend. Men det tror jag att jag får många anledningar till att återkomma och uppdatera det framöver. Just nu, fallande trend, kortsiktiga motreaktion, det är det vi kan förvänta oss. Och med det så tackar jag för den här tidpunkten eller den här analysen, att ni har lyssnat på den. Kommer tillbaka med ytterligare några inom kort.